Samuel Adrian, nu har ni hållit igång ett bra tag både med träningar och match. Om du summerar första tiden nu, hur känns det? Det känns bra. Som sagt, tre matcher och tre vinster. Väldigt bra. Det har självförtroende i laget och det visar att de sakerna vi jobbar på ger resultat. Så att, att jag är väldigt nöjd med och sen jobbar vi mycket med hur vi vill spela på träningarna nu på försäsongen och vi jobbar på och det känns bra. Och med Andres Garcias intåg då, är det någonting som du tycker är stor skillnad mot hur vi jobbade i fjol? Det är klart att det finns skillnader. Sen finns det lite likheter också. Vi vet vad vi har för styrkor i laget och det är viktigt att vi... Där bör man inte ändra så mycket, vi vet vad vi kan där. Sen är det såklart... Det är nya idéer så också som man måste anpassa sig till, vilket är väldigt roligt. Så att jag skulle säga det är mycket nytt och sen lite samma också, kan man väl säga. Och på samma tema då så är det ju ganska mycket nya spelare in. Har ni varit schyssta och tagit emot dem väl? Det tycker jag. Jag tycker vi är en härlig grupp och jag tycker de har fått ett bra välkomnande. Tre matcher, tre vinster säger du, och nu när vi sitter här så är det torsdag, vilket innebär att imorgon fredag så är det också ytterligare match borta mot Örebro. Vad har ni filat på idag inför den matchen? Kört lite mönster idag på träningen och sen försöka få en god känsla inför matchen imorgon och lite fasta situationer. Så det har varit lite smått och gott. Och sen väntar ju även Svenska Cupen. Hur viktigt är det att få spela några tävlingsmatcher innan serien drar igång? Nej, men det tycker jag är viktigt och framförallt väldigt roligt för att såklart alla matcher är viktiga som jag har snackat om. Men sen är det klart det är skillnad också när det blir en riktig tävlingsmatch. Det blir lite mer nerv och det blir ändå en lite annan känsla. Så väldigt mycket fram emot det. Då börjar jag med att säga lycka till imorgon. Tack så mycket.